Ja, för hon har koll på detta. Det, det är ju bara några dagar kvar nu. Kan man ha säkra prognoser nu? Vi har ju tjatat om det här ett tag. Prognosen den blir säkrare och säkrare och säkrare kan man i alla fall konstatera. Men det är ju just nu vitt i stora delar av landet. Titta vad härligt. Ja. Småland, Elisabeth Andersson skickat in den här. Ute på sjön, faktiskt. Ja, wow. Med båten skulle jag säga som båtägare. Ja, lite så, eller hur? Isen kommer. Och lite längre norrut så här ser det ut uppe i Tallådalen. Ja, visst är det mysigt? Och nu är det prognosen blir säkrare och säkrare. Så jag tänkte börja med att visa vad vi visade i förrgår. För hur prognosen då såg ut för julafton. Let it snow, let it snow, let it snow. Och nu är det här hur vi visade i förrgår. Vi ser att det var minusgrader, plusgrader längst ner i söder. Igår kom en uppdaterad version. Det var också plusgrader ner i söder. Men då var det lite kallare i hela landet. Men ni ser, molnen ligger ändå kompakta. Och dagens prognos då för julafton, den ser ut så här. Det här är rykande färskt nu. Bra där. Oj, oj, oj. Kom. Så ser den ut. Det var väl okej då. Ja, -7 helt vitt. Ja, men det och då är det faktiskt bara som Malmö, Falsterbo, som har ett par plusgrader. Annars är det minusgrader och det kommer vara vitt på backen. Men det är ju fantastiskt. Vi kan väl hålla tummarna, i alla fall vi som gillar snö då. Helt rätt. Ja, julkram. Tack men imorgon för det. Kommer jag med en ny. Men nu ändrar vi inte det här. Nej, vi hoppas att snön får ligga kvar. Tack så länge, Madeleine, som återkommer med fler prognoser. Ja.